Matte 2, uppgift 14.22 ska vi göra. Och då är det lösa ett ekvationssystem med substitutionsmetoden. Det finns ju annars grafiska metoden. Alltså den, då ser du två linjer och du ska lösa ekvationssystem. Det vill säga hitta skärningspunkten där. Eller finns det substitutionsmetoden. Eller som du kommer in snart på additionsmetoden. Det är de tre metoderna för att lösa ett ekvationssystem. Och alltså skärningspunkten mellan två linjer. Vi har ju två linjer här. De är egentligen skrivna på y lika med kx plus m. Bara att det kanske inte är så lätt att hitta det här nu. Men man kan skriva om dem så att man får dem på y lika med kx plus m. Vi ska använda substitutionsmetoden. Det vill säga vi måste då sätta lika med någonting. Och vilken är lättast att börja med här? Jo, den här är ju lättast. För här kan jag lösa ut y. Alltså bara få y kvar på vänstra sidan. Genom att ta minus 4x där. För då försvinner den. Då blir det 0. Men då måste jag göra likadant på höger sida om likhetstecknet. Så då får jag ju minus 4 minus 4x. Nu vet jag vad y är samma sak som. Då kan jag ju byta ut y om jag vill mot just detta. För det är samma sak. Och det gör vi. Vi byter ut y i den här översta. Och då får vi 3 gånger y står det ju där. Alltså 3 gånger detta. Så då gör vi det. 2x låter vi stå kvar. Plus får stå kvar. 3 får stå kvar. Sen byter vi ut detta y mot minus 4 minus 4x. Och det ska vara lika med 8. Precis som det står här uppe. Så den här andra använder du bara för att lösa ut y. Denna sätter du in i. Okej. Okay. Då börjar vi. Vi börjar med det här som du tycker säkert också ser lite konstigt ut. Här måste vi multiplicera in. Ett tips är att rita en pil för att inte missa någonting. Till båda ställena i parentesen ska den multipliceras. Då får vi 2x plus minus 12. Eftersom 3 gånger minus 4 är minus 12. Och 3 gånger minus 4 igen är minus 12x. Och det ska vara lika med 8. Nu när jag tar bort parentesen, då får jag plus minus bredvid varandra och olika tecken bredvid varandra. Så blir det minus. Och där står det minus 12x är lika med 8. Nu så får vi 2x minus 12x kan vi lägga ihop. Då får vi minus 10x. Minus 12 är lika med 8. Och nu tar jag plus 10x för att jag vill ha positiva x här. Och då måste jag ta likadant på höger sida. För då får jag mina positiva x här på höger sida. Så då har jag minus 12 är lika med 8 plus 10x. Jag vill bara x kvar, det vill säga jag vill ha bort 8. Då tar jag minus 8 och det får jag göra om jag gör likadant på vänstra sidan om likhetstecknet. Minus 12 minus 8 är ju minus 20 som nu är lika med 10x. För det där har ju blivit 0. Och vi vill bara veta vad x är, det vill säga vi dividerar med 10 och då gör vi likadant på andra sidan om likhetstecknet. Minus 20 delat på 10 är ju minus 2. Så x är lika med minus 2. Nu har vi gjort det stora jobbet, nu ska vi bara sätta in och räkna ut vad y-värdet är. Vi har ju kommit fram till vad x-värdet är, vart de skär varandra de här två linjerna. Alltså x-värdet, x-koordinaterna har vi ju på vågräta linjen. I koordinatsystemet. Men då använder vi ju självklart den här som vi har löst ut. Y är lika med minus 4 minus 4x. Men vi ska byta ut x mot en minus 2. Det vill säga minus 4 plus 8 blir det ju. Eftersom här har vi det lite tydligare. Minus 4 minus 4 gånger minus 2. Minus 4 gånger minus 2 det är ju plus 8. För det är ju minus gånger minus och då blir det positivt. Och minus 4 plus 8 är 4. Nu har vi vår lösning. Minus 2 på x-axeln och 4 på y-axeln. Där har vi vår punkt som de här två linjerna skär varandra. B-uppgiften. Då har vi detta och då ska vi hitta något att lösa ut lättast. Och det är ju här, jag har ju bara x kvar där. Här har jag ju en massa siffror framför bokstäverna. Så y är lika med. Jag tar plus 5y där för att få bort dem. Och då tar jag plus 5y på höger sida om likhetstecknet. Då får jag att x är lika med minus 3 plus 5y. Detta sätter vi in här. Istället för x där sätter jag in minus 3 plus 5y. 4 gånger det då minus 3y, för det står det ju, är lika med 5. Precis som jag skrivit här. Multiplicera in 4. Då får vi 4 gånger minus 3. Det är minus 12 plus 4 gånger 5 som är 20y minus 3y är lika med 5. 20y minus 3y det är ju 17y minus 12.
För minus 12 har vi ju kvar. Och det ska vara lika med 5. Rensa bort det som inte har med att göra. Minus 12, hur får jag bort det? Jo, genom att ta plus 12. Och då gör jag likadant på höger sidan likhetstecknet. Och då får jag att 17y är lika med 17 eftersom 5 plus 12 är 17. Dividera med 17 för att bara få y. Så vi ser att y är en etta för 17 delat på 17 är 1. Nu sätter vi in det i den som vi hade löst ut där så snyggt här. Och då har vi det här. X är lika med minus 3 plus 5y. Och vi vet ju att y är en etta, det vill säga då byter vi ut det där yet mot en etta. Och här står ju 5 gånger y. Så minus 3 plus 5 gånger 1. Och här gäller det att du kan dina räkneregler att multiplikation går före minus, subtraktion. Så minus 3 plus 5 är ju 2. Här har vi vår lösning. X är lika med 2, y är lika med 1. Det är där de här två linjerna skär varandra. Nu gör du om denna uppgiften i ditt kollegieblock och så gör du om den om en liten stund.